Tjena, nu är det dags för min sjätte del i Let's Play Minecraft, alltså del 6 med Mr. Svedas. Och idag tänkte jag att vi skulle bygga färdigt det här huset. Så vi har lite stunt. Nej, inte än. Vi ska lägga lite grejer i kistan. I denna fina, fina kista här. Vi ska se vad vi får plats med. Järn skulle vi kunna slänga ner lite. Det lägger vi där. Så, och så i med kolen där. Bläcksäck. Ja, stenar har vi här, så är det lugnt. Vi behöver inte hoppa ner den. Open the door. Sen hoppar man upp. Oj, ramlar vi ner. Jag ser en djungeln. Väldigt stor. Så, nu har vi gjort ett litet fönster. Fast inget glas till. Jag orkar inte slösa kol på att bränna sand. Det blir ett spartanshus där. Ett väldigt enkelt alltså. Här kanske vi skulle kunna ha dörrar. Ute i balkongen. Här vore det inte fel, va? En liten dörr så. Så. Och nu räcker inte stenarna. Ja, då måste vi ändå gå ner. Ska vi bara fixa lite. En hacka. Hade vi ingen hacka? Vänta. Får vi göra en hacka och tar vi. Så, först ska vi göra en dörr. Då gör man så. Lägger 6 plankor så. Så. Får väl bli en trähacka då. Eftersom all sten. Nej, jag kan gjort en. Jag kan gjort en järnhacka. Det gör vi nu då. Så. Först vi kan ta oss lite ur på träckan. Här är min skylt jag gjorde i ett annat avsnitt. Mr. Svedas YouTube. Tack i alla fall för att ni tittar. Om det är någon som tittar bara. Så. Ett stort tack till alla er som tittar. Så. Gå fort här. Väldigt fort. Även fast det är en träka. Nu blir det lite enformigt här. Jag tror inte vi behöver så mycket mer. Eller kanske lite till. Och nu börjar den här låten igen. Tror det var igen. Det är ganska värdefullt. I det här fallet. Trä är nödvändigt. Ska se. Vi kan hitta lite mer. Vi tar lite björk här. En dyster låt. En riktigt dyster låt. Oj, här ramlar vi ner. Så. Oj, här blir man skadad av att bara hoppa så. Jösses. Efter en hård dag
Ska vi skönt komma hem till huset. 26 stenar, annars ska räcka. Så. Och voila. Så vi har lite träd, men då får vi gå ner. Som sagt, huset är inte färdigt. Nej, fel. Så. Nu ska ni se det magnifika här. Tror man kan blanda. En fallucka. Fast det var inte det vi skulle göra nu. Nu gjorde jag allt fel här. Men en fallucka kan vara bra. En snabb... vad heter det? Utgång. Så... I min nästa Let's Play kan ni få se, kanske när jag använder fallluckan. Det är inte säkert jag tar med det då. Men det vore ju rätt kul. Ett staket. Hur mycket blir det? Ja, 8 är inte så mycket, men... Okej, det får duga. Så kör vi. Och inte ramla ner. Då gör man ju stor fail. Och inte lite stor fail. Så. Det var nog räcka för balkongen. Jag tror inte att staketet räcker. Ja, men kom igen. Det får vara så. För jag kan vänta lite. Kanske... Nästan så att det räcker över till andra trät här. Ja, då vet vi det. Nu är det dags för den här lilla sovturen. Jag ska ta lite mitt rottet kött. Så. Tack för att ni tittar på den här YouTube-videon. Jag lägger upp en ny snart. Ja. Hejdå. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ska bara kolla hur det ser ut här nu, på dagen. Det blir ganska bra här. Så. Se. Svack, lambrin. Ja. Så. Hejdå.